Ni har samlat ihop en mängd OH-papper här på universitetet. Vad ska ni göra med alla de här? Vi har fått en förfrågan från både Sunderby sjukhus och äldreomsorgen i Luleå som vill ha dem och göra visir. Personalen som ska vårda de sjuka vill ha det. Och de här papprena som du har framför dig här på bordet, var ska du leverera dem någonstans? De ska levereras till Kallkällans omsorgsboende. Hade du någonsin tänkt dig att OH-papper skulle kunna få sån här stor nytta? Nej, det hade jag inte. Ja, och många har hjälpt till att samla ihop de här på universitetet. Ja, det är flera stycken och vi har ju lyckats få ihop ganska mycket. Hur många har du där? Här är det nog cirka 2000. Och Sunderby sjukhus, hur mycket fick de ungefär? Ungefär 1000.